Ja, älgjaktveckan slut. Och nu är vi uppe i Enånger igen och ska jaga småvilt istället med Åke och Pansar, mina drevrar då. Pansar är 5, Åke är 3. Och dottern ger inte upp, hon är med hon. Underbart. Och nu har han stått upp i bergen. Hur långt var det? 199, 200. 200 meter upp då. Så jag tror han har ju någonting i nosen. Och den andra hunden hade väl löst förut när han fick tag i hjort och de lurar bort den helt och hållet, så han sopslut sitter i bilen. Men får se om det blir någonting här.